släppet av So Long, det första albumet 2018. Så då, det första året var att bygga ett eget studio. Ja, precis. Riktig studio. Så kan du berätta lite om det? Absolut. Så samma sommar då som jag åkte på turné för 2 år sedan så började jag och en kompis kolla på lokaler i Stockholm för att vi ville liksom starta något eget studiekollektiv där man liksom kan vara en längre tid och liksom, bygga någonting eget. Så hittade vi en lokal på Gullmarsplan och så började vi bygga parallellt då med så det var liksom som vi byggde i veckorna och spelade på helgerna typ. Okej, så det var sidan av turnén? Ja, men precis. Men sen så det blev ett väldigt mycket större projekt än vad någon kanske hade trott. Så att vi hade någon slags idé om att vi skulle vara klara på 3 månader. Ja. Men det tog ett år. Ja. Lite mer än 3 månader. Ja, precis. Och vi byggde liksom verkligen på heltid. Så på hösten var det liksom likadant. Att som byggde verkligen så 9-7 varje dag typ i veckorna. Och sen så spelade lite på helgerna. Så det tog ett litet tag innan jag hann liksom kunde börja skriva igen. Ja. Vilket var lite frustrerande, men... Har du alltid velat ha din egen studio och har du alltid velat bygga den själv? Nej, alltså på ett sätt är jag ganska... jag tror bara att det var liksom... Precis då var en timing att jag liksom hade flyttat ut ur en studio och visste inte vart jag skulle ta vägen. Och så kändes det liksom väldigt lockande att så här, börja någonting nytt med nya vänner och lite så. Egentligen så tycker jag ganska mycket om att byta plats. Så att just nu så hyr jag ut min studio och sitter någon annanstans. Nu att du inte spelar in. Vad sa du? Nu att du inte spelar in där. Ja, men ja, precis. Fast jag sitter också i en annan studio lite grann. Så jag tycker om att flytta på mig. Men det är ju såklart kul att vara med och liksom utforma det kollektivet, eller vad man säger. Det var ju liksom speciellt att få vara med och styra och bestämma. Och du spelade in 1000 täta lugner där? Eller det mesta av det. Alltså, jag spelade in hemma först för att det tog ju som sagt nästan ett år innan man kunde spela in där. Ja. Så jag började spela in hemma i Bandhagen som jag bodde då, och sen så spelade jag in lite i studion, och sen har jag varit i 2 andra studios också, spelat in en annan studio, spelat in trummor, och sen har jag spelat in det sista i en annan studio på Mariatorget, så det har varit lite så här. Men det mesta har hänt i den studion. Ja. Absolut. Du har sagt tidigare att både Nark och So Long är skivor som är konceptuella. Att de är inte bara samlingar av låtar. Det är låtar som är skrivet för att vara med på ett album, och låtarna alla hänger ihop på ett sätt. Och det känns som det också fallet här med 1000 täta lugner in. Vilket tema och vilka idéer hade du i huvudet när du började skriva det här albumet? Alltså det är nästan som att jag knappt kommer ihåg hur det var i början, för att det liksom det har ändrats så mycket på vägen. Ja. Jag tror att jag kanske tänkte att jag skulle göra ett lite mer lättsamt album. Kanske blev det inte så. Nej, inte alls. Eller lättsamt, men liksom lite så här... jag vet inte vad jag ska säga, men lite... På ett sätt som jag tyckte att kanske So Long och Manna, alltså att det fanns någonting lite så här ryck på axlarna. Med och vad det handlade. Det känns som att det albumet var också ganska mycket... Det handlar om liksom att livet inte var så spännande på något sätt. Men sen så att där någonstans började jag. Så de första låtarna låter lite mer som liksom So Long. Men de kom inte med på plattan sen. Sen så hände det massa andra saker, så att det blev liksom en mycket men lite kanske tyngre eller mörkare platta än vad jag hade tänkt. Så. Hade du tänkt att få den där live-känslan på plattan? För att det låter ganska som du har fått den på de låtarna. Ja. Och de är lite mer analog än dina tidigare låtar, och lite mer rockband än popband. Liksom. Så var det något du ville ha i låtarna? Ja, det var det. Sen tror jag liksom det har förändrats lite, som sagt. Så när jag började skriva så var det lite mer... det gick liksom mot en lite mer mystisk vibe, tror jag. Som inte riktigt så här blev sen. Så att jag tror att... men det var ändå hela tiden planen liksom, att det skulle vara ganska liksom rått
lätt och rakt upp och ner, och att jag kände också att jag liksom var lite inspirerad av turnén, alltså hur det hade låtit på turnén, och att jag liksom tyckte att det var väldigt, jag kände mig väldigt hemma i den miljön liksom. Ja, men precis, och liksom att det är som att jag hittade mig själv lite mer i vad jag ville göra typ. Så att det stämmer, eller det fanns ändå med, det var en plan. Du hittade på en ganska klart bildspråk på det här kampanj eller album eller vad som helst. Och det här, med det här skräckfilm-viben du har i bilderna och videorna. Så när kom du på det som ett sätt att presentera albumet till världen? Jag kom på det på Halloween. Det var verkligen så. Jag hade som ingen aning om vad jag skulle göra faktiskt. Hade du en jättebra Halloween i år? Ja, jag hade ett helt otroligt Halloween. Men så det som var, då var ju nästan skivan klar, eller den var liksom nästan färdig, skulle mixas och så. Men jag hade ingen aning om vad jag skulle hitta på. Har nog också ganska ofta tyckt att det har varit lite ganska svårt så här, att liksom med mina tidigare liksom släpp, att det inte känns självklart vart man vill dra det visuella, utan att liksom... De har kanske inte haft en så stark visual koncept. Nej, men precis, det har varit lite mer så, okej, men vi gör någonting som är lite rakt upp och ner. Eller så av en totalt visual koncept som... Ja, nej men precis. Så att... Så det var något du ville ha på det här, med det här albumet även innan du hittade på skräckfilmgrejen? Det var det, men jag hade ingen aning om vad, så att jag trodde nog så här, det kommer säkert bli som det har varit förut, att jag vill det, men så kommer jag inte på liksom exakt vad det är. Men sen så på Halloween då så hade vi en otroligt bra fest i mitt kollektiv. Jag bor i ett så gammalt hus, väldigt så Halloween-kompatibelt hus. Och så var det egentligen bara, jag var utklädd, jag hade liksom Corpse Bride-kläder på mig, och så var det en kompis som fotade, och så när jag såg den bilden så bara ja, det här kan vara något. Det här är något. Och sen gjorde jag den här videon till min bästa vän, och sen när jag hade gjort den, så det var då jag kom på att jag skulle göra den här musikvideoserien. Så den är inte riktigt med. Den är liksom som en... Ja, men du hade inte hela planen för serien när du gjorde Min bästa vän? Nej, det hade jag inte. Den har ändrats. Det var liksom in i det sista så har det liksom storyn. För den har varit så känslostyrd. Det har varit liksom exakt hur det känns precis när jag planerar. Och sen har någonting ändrats, och då har jag liksom gjort om hela... Så det har varit allt möjligt. Men liksom ändå inom temat, den här relationen som... Ja, men du sa också det i presstexten att det passar bra, för att när förhållandet tar slut kändes det ungefär som att bli mördad i en splatterfilm. Rent emotionellt hade du sagt. Ja, precis. Så på det sättet hade det passat. Ja, men det har passat. Men det är också som att skivan har liksom... Det är liksom inte riktigt som att jag har försökt gestalta skivan, utan det är mer som att det första skivan, och sen har det här blivit liksom en förlängning av skivan snarare. Att det är fortsättningen. Ja. Och den är lite mer, kanske inte lika... Men du sa också att det var en parallell berättelse som går med skivan. Ja, men precis. Och den är kanske inte riktigt lika. Den är lite mer... Men till exempel den senaste videon handlar om hämnd, och den hämnden kanske inte har ägt rum. Nej. Men, Så det är inte värt att försöka hitta referenser i videorna till låttexterna? Jo, men lite för att det hänger ihop. Men det är mer som att den är kanske inte riktigt lika... Den är mer någon slags känslomässig parallell då, värld, och på något sätt. Hur skriver du dina texter nu för tiden? För att tidigare har du haft en liten anteckningsbok där du samlar ihop alla dina idéer och tänker, och då hade du dragit in till studion och byggt en melodi av dem. Är det fortfarande så det funkar? Ja, det är så. Jag skriver liksom väldigt sällan. Ibland skriver jag i studion. Ja, alltså om jag har extremt mycket feeling någon gång, så kan det hända. Men oftast så brukar jag skriva text liksom lite hela tiden, och sen, eller liksom att jag specifika dagar åker någonstans, sätter mig och skriver. Jag tycker inte att så här studiomiljö är liksom...
just att vara på en plats. Jag tror det känns som att liksom, min hjärna känns stängd på ett sätt. Det känns som att så här, behöver lite andra intryck för att göra någonting lite nytt i alla fall. Så. Hade någon speciell plats där du går för att skriva texter? Nej, det har jag inte riktigt. Det är väl lite det som är grejen. Att jag liksom försöker byta plats. Det är väl lite som du sa med en ny studio. Att det är skönt att folk kommer till en ny plats och får lite ny energi. Exakt så. Så att, det är lite olika. Och ofta är det kanske bara på vägen hem från någonting. Så, mycket så. Men, är det då man får idéer? Ja, man går eller så tycker jag. Just bara att vara på väg någonstans. Som du har själv sagt tidigare, att det finns ett djupt mörker i det här skivan. Som det kanske inte har funnits tidigare i din musik. Så var det svårt att stiga in i den världen och stiga ut från den när du skrev albumet? Var det svårt att leva lite i den världen när man jobbade på musiken? Vilken bra fråga. Men nej, det var väl inte det. För det var kanske inte den bästa perioden i mitt liv. Det känns också som att jag liksom inte riktigt kommer ihåg. Alltså, på ett sätt gör jag det. Jag vet ju exakt vad låten handlar om. Men det är som att jag har liksom varit inne lite i en... Lite som en drömvärld. Ja, men lite så här konstig trans typ. Så. På något. Jag vet inte hur jag ska förklara det bättre faktiskt. Men... Okej. Du sa när du började skriva låtar och texter att det var som någon slags terapi. Men det var inte så på förra skivan. Eller inte så mycket på förra skivan. Så långt. Så nu att de här låtarna är ganska mörka och tunga. Och du sa att det var en svår period i ditt liv. Har det känts som en slags terapi igen att skriva texter och skriva låtar? Och... Det är inte lika färdigt som det var. Förra skivan var liksom så här, det var nog också lite terapeutiskt på ett sätt. Men inte liksom lika... Inte riktigt på samma sätt kanske. Men den här skivan är liksom fortfarande jobbig att lyssna på, tycker jag. Jag känner mig liksom inte... Jag har inte distans till den på det sättet som jag kanske brukar få när jag skriver. Att liksom, men det är också ganska nytt just nu, tror jag. Ja, det är väl det. Men det har ändå varit klart i typ ett halvår nästan. Men det är liksom... Nej, jag vet inte. Det är lite konstigt att släppa det. Det känns väldigt liksom... nära fortfarande. Så det här, din relation till skivan nu är lite oklart kanske? Alltså att din relation till skivan nu är kanske lite oklart? Det är som att jag älskar den och samtidigt hatar den. Jag vet inte, lite så. Hur är mans relation till en låt när man har spelat den typ 100 gånger live? Får man lite mer distans från det? Ja, precis. Alltså efter ett tag är det ju tyvärr så att man slutar liksom... Ju mer man liksom spelar en låt, desto mer kanske man slutar tänka på vad den handlar om. Fast samtidigt som det liksom... Jag tycker liksom att det händer också någonting med låten när man spelar den live. Det är som att den får liksom nytt liv. Om man kanske har tröttnat på liksom inspelningen och så spelar man det live och så det känns som en annan låt nästan på ett sätt. Ja, exakt. Men jag längtar ju så mycket efter att spela den här skivan live, för den är ju verkligen liksom en live-skiva. När vi spelade ju TV4 för 2 veckor sedan, eller vad det var. Och det var så första gången vi liksom spelade låtar. 1000 täta lugn. Ja, men precis, och helvete, båda dem. Och att repa dem, så kände man bara så här, gud, liksom, bara längtar så mycket efter att få repa in resten av skivan. Ja. Och äntligen gå på turné igen. Ja, det är som en stor del, jag känner liksom att det är en stor del av mig som artist. Eller så konstigt. Också eftersom den verkligen har varit så live-tänk från början, så känns det väldigt... Men jag hoppas att den dagen kommer. Ja.